2447 eller 2450 en dator lagrar information binärt, det vill säga med ettor och nollor. En bit i datorn kan ha värdet 0 eller 1. En sträng är en följd av bitar, till exempel är, ja, som ni ser, en sträng med 8 bitar. En sträng med en bitar kan ha, skriver jag här nu då, f av n är lika med 2 upphöjt till n. Olika värden. Oj, så är det bara. Ett krypto har en 46-bitars nyckel. Hur många olika nycklar värden är möjliga med 56 bitar? Så f av 56. Så har vi 2 upphöjt till 56. Så har vi 2 upphöjt till 56. Så får vi 7,2. Det är jättemycket. 7,21 säger vi. Gånger 10 upphöjt till 16. Det är jättemånga nycklar. Och sen, det här är A. Sen har vi B. Säger B till oss. Beräkna F' av 56. Så har vi bara F' först, n är lika med F' n, så har vi ln av 2, multiplicera med 2 upphöjt till n. Det här är 2. Så F' 56 är lika med ln 2, multiplicera med 2 upphöjt till 56. Så har vi ln 2, multiplicera med 2 upphöjt till 56. Så har vi 4,99 eller 5 kanske. Det är någon som kom. 4,99 multiplicerar med 10 upphöjt till 16. Så